Lena är 13 år gammal, bor i Tyresö utanför Stockholm och spelar för Trollbäckens tennisklubb. Som spelare har hon inga direkta svagheter, för hon är snabb, väger bara 33 kilo och speciellt hennes backhand är ett fint slag. Ja, Lena, hur många år har du spelat tennis? Jag har spelat 4 år har spelat tennis och så har jag spelat 1 år lilltennis. Lilltennis, vad är det för något? Det är, man har ett litet träracket som, och sen en liten bana som en badmintonbana med ett tennisnät. Så står man och slår där och tränar. Hur mycket spelar du? I veckan spelar jag väl 7 timmar på vintern. Fast jag vet inte riktigt om sommaren. Det är varje dag nästan det? Ja, det blir det. Är det jobbigt? Ja, ibland kan det vara jobbigt om man kör hårt. Hinner du med någon annan sport än tennis? Jag spelar handboll och så i sommar spelar fotboll och springer ibland 800 meter. Hur hinner du med allt det där då? Det vet jag inte. Har du bestämt dig för vad du ska göra då? Satsa mest på? Ja, det blir tennis. Hur bra tänker du bli då? Tänker du försöka bli bäst i Sverige? Det vet jag inte. Jag vet inte hur länge jag håller på liksom. Man kan bli större, kanske bli sämre också. Vad är det bästa med ditt spel tycker du? Vad är du bäst på? Backhand tror jag i alla fall. För den brukar gå bäst. Får den är jag lite osäker på. Vilken är din idol av tennisspelarna? Det vet jag inte. Förut var det Arthur Ashe, men jag tror det är Stan Smith nu. Hur kommer det sig att han bytt då? Arthur Ashe, han spelar inte så mycket längre. Det verkar inte så. Jag har inte sett honom. Vad tycker du om Björn då? Och han är bra.